Solen stiger.
här på senare år. Absolut, absolut, absolut. Ja, men till alla de där länderna så var det jag säger, då har jag ju aldrig sagt nej. JAS-ägare. Saab Aerosystems, det var väl en flitig visa? Ja, flitiga på att visa till flygplan. Ja, ja, så här låter det i alla fall visa om vår visa om exporten. Köpa svenska varor, deras värde vara längst. Gynna svensk export. Där vi FN lovat nej, stor svenska varor trängs. Löften vi glömt bort. Reinfeldt, Hållfors, Olofsson, Odell och Bildt med fler. Alla har de stor musik trakterat på klavin. Löftena vi svika, efter vinster fika. Heder är ej svar. Sälj åt vem som helst, som helst. Samvetet dödas ut och sätt, samvetet är trött. Som så gott. Samvetslitet är och nött, samvetet är trött. Brasilien, Kroatien och Indonesien och Pakistan och Kambodja och Dubai, Bahrain, Iran, Irak, Etiopien och PLO och Israel och Indien och Norge, fan vet vart den går. Allt vi säljer på export till den som köpa vill gynna svensk export. Vin och sprit i Frankrike, och om man säger till hyr vi JAS-plan bort. Pengar via Liechtenstein och Schweiz och Monaco. Vill man ha en vinst så får man mygla oss och på. Tennisproffsen fyr oss, skatteproffsen skyr oss. Det är svensk export. Sälj åt vem som helst, som helst. Samvet övas djupt och sött, samvetet är trött. Så gott. Samvetslitet är och nött, samvetet är slött. Hit går vår export. Nu ska vi se om vi kommer ihåg det. För Tjeckien, Brasilien, Kroatien och Indonesien och Kambodja och Dubai, Bahrain, Iran och Etiopien och PLO och Israel och Indien